Här är en älg. Älgen äter blad och bark och kvistar. En björn. Den björnen. Björnar äter frukt, nötter, bär, insekter, kött och växter. De äter också fisk som de fångar i floder. De fångar fisken med klorna eller med tänderna. En del björnar äter honung. Här är en räv. Räven äter möss, harar och fåglar. Räven äter också insekter och mask. Här är ett rådjur. Rådjuret äter gräs, blad och grenar. Det tycker också om äpplen, nötter och svamp. Här är en ekorre. Ekorren äter frön från kottar. Den äter också bär, nötter och svamp. Här är en groda. Grodan äter insekter och larver. En blåmes. En blåmes kan lägga 16 ägg och den äter frön, larver och insekter. Dumherre. Halen är röd på bröstet. Dumherren äter knoppar, frön och bär. Vimse, vimse, sprindel, klättra och patrull. Nedfärre regnet, spole, spindel bort. Uppsiken spolen, darte fortfarande klän. Vimse, vimse, sprindel, klättra upp igen. Spindeln äter flugor och mugor.